Jag har sett att spela in något. Så viskar jag spelar dem. Men du är på det. Hälsa dig helt namn. Ja, det är med. Hej då. Ja, nej, det är inget kul rykte. Jag kommer att få för det, kan jag säga. Det är en smed också, du har missat. Smed, måste man. Nej, jag borde vara rädd kanske. Thank you.
andra priset. Här är en kille. Ska jag få det? Det kan du. Var det ett Nobel? Ja, men det är det. Är du säker? Vackra mål kan vi aldrig få för mycket av. Och vilken underbar träff han får, Duba Fadika, när han reducerar till två mål emot ett. Då var det i din matchminut 51. 2-1, FC Guden.
Snart kan ni börja ta fram, eller ni kan redan nu ta fram era matchlotter vi har lottat, och nummerna kommer alldeles strax vilka som har vunnit. Ja.
klassen när vi tittar på. Där har vi som första vinnare. Där ska du ha blå lott serie K 23. Blå lott serie K 23. Andra målet, det som Kevin Wittman gör. Där har vi segraren på röd lott serie Cesar nummer 25. 25. Cesar 25. Priserna hämtas här uppe vid speakerbåset. Och på matchlotteriet så har vi nu fått fram första priset. Det är hela 1000 kronor på den fantastiska sportaffären Team Sportia. Då ska du ha blå lott serie K med nummer 45. Blå lott serie K 45. 1000 kronor på Team Sportia. Och har du röd lott Cesar 47, då har du vunnit på bakfickan en lunch för två stycken. Röd lott, Cesar 47. Tredje pris, Clarion Hotel. Middag för två. Blå lott, serie K. Lott nummer 82, 82. FC Gute förbereder byte. Två stycken spelare ska in. Nummer 11, Martin Silva. Och nummer 19, Joel Elofsson. Utgår Emil Sormonsson och sakta vandrar även nummer 9. Då vet alla att nummer 9, han heter Marcus Kempel. Bandik. Vi passar på att dra fjärde priset också, som är ett presentkort på ICA Maxi 150 kronor. Då ska du ha röd lopp serie Cesar nummer 48. Sista vinsten den femte, det är boken och domaren som gjorde mål. Då ska du ha blå lott serie K nummer 66. Nummer 66, blå lott serie K. Mm.
Priserna som ni har vunnit, vi gratulerar förresten alla er, hämtas här uppe vid speakerbåset. Så är det dags för ett byte. Syrianska kommer att sätta in nummer 11, Lukas Öskund. Och då har vi spelat i 23 minuter utav den andra halvleken. Och ut går nummer 17, Bosko Dorovic. Om du tar fram entrébiljetten så har vi en vinst där också. Vi har ett gratis abonnemang på GAs eller GTs G-tidning. Och har du på din entrébiljett en orange sådan 22:45, då har du vunnit det. Grattis alla ni som har vunnit idag. Snabbt. Vega snubblade precis vid mig och hon ville att jag kom tillbaka. Det är ingen fara, Vega. Ja. Men det är nog lugnt. Hon blir nog bara mest rädd, tror jag. Ja. Yeah.
Så frågan var om det var målvakten David Thorngren som fick det. Jag uppfattade det så. Come
sitt tredje och sista byte. Och vi hälsar Safik Simona välkommen in i spelet igen efter en tidskada. Och han byter med nummer 16. Nummer 13, Jonte Westergren. Vi har fortfarande några priser som är outhämtade. En matkasse på röd lott serie Cesar 25. Och vi har första priset, Team Sportias 1000 kronors presentkort på blå lott serie K45. Och vi har också Clarion Hotel middag blå lott serie K80. Två. Och boken om domaren som gjorde mål, där är det blå lott serie K66. Fredrik Karlsson står här uppe med priserna vid spikerbåset, där kan ni hämta dem. Vi har också fått dagens publiksiffra. Vi tackar er alla 444 som har kommit hit idag och hälsar er varmt välkomna tillbaks till Gutavallen igen till nästa hemmamatch. Marcus Novells andra mål för dagen. Thank you.
man sitter på knä och trocklar in bollen så är det mål som räknas. Marcus Nobels tredje mål för denna afton betyder 4-1 för FC Gute. Och nu har vi spelat i 83 minuter. Marcus Nobels tredje mål, hans sjätte för säsongen. 4-1 FC Gute. Matkassar ifrån Ica Atterdags. Och vi börjar med röd lott. Serie Cesar 4-0. Serie Cesar 4-0. Du har vunnit en matkasse. Och du som har blå lott. Serie K nummer 33. Du har också vunnit en matkasse. Blå lott, serie K 33. Röd lott, serie Cesar 40. Grattis till vinsterna. Du som har blå lott, serie K med 45 på, du har vunnit ett presentkort på Tipsport, ja, på 1000 kronor. Men så jag. För FC Gute. 5-1. Martin Silva. Thank you.
Ja, då har vi ytterligare en målkasse som ska hitta sin ägare. Och då ska du ha röd lott, serie Cesar, nummer 65. Röd lott, serie Cesar, 65. Du har vunnit en matkasse från ICA idag. Snacka om att många är lyckliga idag härifrån. Kan det bli bättre än sån här söndag? Bakuppassning. Matchens lirare har Jonas Dahlström utsett. Och han har utsett i syrianska. Det är nummer 8, kaptenen Samuel Barney. För syrianska nummer 10, Lokman Morad gjorde målet med 2 minuter kvar att spela av ordinarie tid. 5-2. Matchens lirare i FC Gute har Jonas Dahlström utsett. Ni kan gissa. Om jag säger nummer 10, Marcus Nobel, så har ni alldeles rätt. Du som nu har röd lott, serie Cesar 65, du har vunnit en matkasse. Och passa på att komma hit upp till spikebåset och hämta den. Thank you.
Nej, det var inte han. Farmors lille dundun. Alla på. Ska jag säga det? Ja, vi har en mockasetill som inte uthämtat. Röd lott, serie Cesar, nummer 40. Även du har vunnit en mockasse. Grattis! Come on, come on, come on.